Loose Change radar upp motsägelser i den officiella utredningen och presenterar egna teorier till vad som egentligen hände den 11 september. Som att det från Pentagon-kraschen saknas tydliga bilder på det inkommande flygplanet trots mängder av övervakningskameror. Att FBI fortfarande inte har efterlyst Usama bin Laden specifikt för 11 september-attackerna, bara för andra terrordåd i Afrika. Det påstås också att vicepresident Dick Cheney personligen förhindrade att militära stridsflygplan beordrades upp för att kontrollera eller skjuta ner det kapade flygplanet på väg mot Pentagon. Påståendet byggs på ett vittnesmål från de officiella förhören. Bush-administrationens kommunikationsminister beskriver här en ordväxling mellan vicepresident Cheney och en annan person i den operativa ledningscentralen strax före Pentagon-kraschen. And when it got down to the plane is 10 miles out, the young man also said to the vice president, "Do the orders still stand?" And the vice president turned and whipped his neck around and said, "Of course the orders still stand. Have you heard anything to the contrary?" Norman Mineta's testimony would be completely unreported by the 9/11 Commission. It would also be censored from the online archives of commission hearings. I Loose Change hävdas också att tvillingtornen var apterade med sprängmedel och alltså inte kollapsade på grund av bränderna efter flygplanen. Det sätt tornen faller samman på anförs som bevis. Hastigheten i kollapserna motsvarar fritt fall, vilket sägs vara omöjligt om man inte spränger alla bärande delar samtidigt. Men Loose Change lägger störst vikt vid mysteriet kring byggnad 7 i World Trade Center. På eftermiddagen den 11 september, nästan 7 timmar efter tvillingtornens kollapser, rasade också 47-våningshuset ihop utan att ha träffats av något flygplan. Straight down collapse of this 47-story skyscraper. I regeringens utredning fanns ingen förklaring till byggnad 7-kollapsen. Loose Change presenterar en egen. Det handlade om en så kallad kontrollerad rivning. Enbart sprängmedel kan orsaka kollapser som den här. Och tittaren får själv jämföra med andra kontrollerade rivningar. Vem är egentligen avsändaren till det här budskapet? Vi tar hjälp av David Aronovich, politisk kolumnist i den brittiska dagstidningen The Times. Han har studerat Sanningsrörelsen och Loose Change och han ser stora risker. I do find it very, very similar to either a faith-based movement, to a religion, or to a religious cult, or to, let us say, one of those very far left organizations where there is a lot of emotional attachment to the belief system. Vilka är personerna bakom Loose Change och Sanningsrörelsen? Vi bestämmer oss för att åka till USA och ta reda på vilka som är hjärnorna bakom den världsomspännande konspirationsteorin. Vi har fått reda på att Sanningsrörelsen arrangerar en årlig filmfestival i Kalifornien. Den hålls i samband med årsdagen av 11 september. Liksom hundratals anhängare tar vi oss till Oakland, grannstad till San Francisco. En ny version av Loose Change ska premiärvisas och bland besökarna hittar vi honom, Dylan Avery, mannen bakom Loose Change. I certainly wouldn't have imagined being held up as some sort of leader and the kind of person that gets emails all the time saying, "You've changed my life, you know, if it wasn't for your film, I'd be a completely different person today." And I mean, like, even still to this day, it's crazy. It's mind-boggling to think that that's how much of an impact this film has had on people in their lives.
Den första versionen av filmen klippte Avery hemma i källaren. Budgeten var $2000. När den publicerades på internet 2005 fick han snabbt en ledarroll i Sanningsrörelsen. Uppgiften är obekräftad, men enligt Averys PR-byrå har Loose Change klickats 155 miljoner gånger på internet. Loose Change films have really come a long way since the original edition's release in April 13th, 2005. I never stopped and analyzed and said, oh, well, I'm doing this because this, and this, or, I'm making this film because, I had my reasons. It was easier for me to hand a film to someone and say, take this DVD home, watch it on your own time, digest the information and tell me what you want to do. 25 år gammal släpper han nu en fjärde version av Loose Change. Den nya filmen ska lanseras för bio- och tv-bolag världen över. Budgeten är nu $3,5 miljoner. Men budskapet är detsamma. 11 september var en USA-regisserad attack mot sitt eget folk. I'm so stoked to be back at the Grand Lake. I'm so happy we can premiere the film here with all of you people. Enjoy the film. I think that one of the best ways to describe September 11th is a false flag operation. It was designed to alter foreign and domestic policy and bring about changes within the country that could not have been done without it. You need to simply look at everything the Bush administration did after September 11th in the name of the attacks and ask yourself if they could have done it on September 10th. På filmfestivalen hittar vi också 69-årige David Ray Griffin, den inofficiella ledaren för Sanningsrörelsen. Följande morgon tar han emot oss hemma hos en medlem i Sanningsrörelsen där han bor under filmfestivalen. With 9/11 itself, a lot of people will say, oh, you truthers, you're conspiracy theorists, and so you just wanted something you hate America, or you hate George Bush and Dick Cheney, so you wanted to blame them for this. No, the first year and a half I accepted the official story, and even after about a year when a fellow theologian said, 9/11 was an inside job. I said, well, that's interesting thesis. What's the evidence? Griffin är pensionerad professor i teologi. Numera ägnar han sig enbart åt 11 september-frågan och på 5 år har han skrivit 9 böcker om attackerna. I know that explosives of some sort had to have been placed in the building. You can say it is extremely improbable that foreign terrorists could have gotten into the building for all the hours it would take to plant explosives. So once you realize that the building came down because of explosives, and of course so did the towers, then you realize it had to be an inside job of some sort. Then if you ask, well, okay, who did it? Well, then That's a big question. Yeah. Then we say that's why we need an investigation. But we know enough to demand an investigation and find out who was in charge of the inside job. Griffin säger att han vet att det var sprängmedel som fick World Trade Center att kollapsa. Hur kan han påstå det? Vad baserar han det här på? Svaren hittar vi i Malmö. Centrala Malmö den 25 maj i år. Trots den varma försommarkvällen strömmar nyfikna åhörare till en sliten möteslokal. Nils Harrit, kemist vid Köpenhamns universitet, ska för första gången föreläsa i Sverige och stolarna räcker inte till. Hur mycket mediauppmärksamhet vi har fått. Jag kan säga för första gången så är svensk vad kan man säga, mainstream media har gett oss uppmärksamhet och du med själv för du står där borta. Vi har tidigare under dagen träffat Nils Harrit på hans arbetsplats i Köpenhamn. Han visar oss påsar med dammrester från World Trade Center-kollapserna. Han berättar att han undersökt dammet med avancerade mikroskop. Och han säger att bilderna visar rester av oreagerad nanotermit. Ett mycket ovanligt och avancerat sprängmedel. Nanotermit